Nej. Jo, jag får se långt till. Kör då, Fredrik. Vad ska jag köra? 3, 3, 7, 7. 7, 7, 3, 3. 3, 3, 6, 6. 6, 6, 1, 1. 1, 1, 3, 3. 3, 3, 2, 2. 2, 2, 4, 4. 4, 4, 6, 6. 6, 6, 2, 2. 2, 2, 6, 6. Ja! Precis vad jag trodde det var hon. Den var här. Den andra. Här. Lilla. Det var bra. Alltså, kör man det? Kör med.